Hej och välkommen till Kvällsnyheterna. Regeringen vill ha två nya kärnkraftverk i Sverige 2035. Sveriges nationella kärnkraftssamordnare presenterade idag åtgärder för att det här ska bli möjligt. Just nu pågår en rad utredningar och regeringsuppdrag på det området. Och framförallt är det väldigt viktigt att få till anpassade och förutsägbara tillståndsprocesser för ny kärnkraft. Man utreder också en finansieringsmodell som är viktig för någon som ska investera i kärnkraft för att veta vilken roll staten har i detta. Sen så är det viktigt också, du var inne på det här med kompetens och så, det är viktigt att få in kärnkraft i forskningspropositionen för att återbygga upp en stark akademi inom kärnkraft. Energi- och näringsminister Ebba Busch har sagt två nya kärnkraftverk 2035. Finns det några punkter som är viktigare än andra för att nå det här? Ja, men det handlar givetvis om att få till en finansieringsmodell så att man får till investeringarna. Och för den som investerar är det också jätteviktigt att veta att det blir en effektiv tillståndsprocess. Sen har jag också föreslagit utifrån att om det nu ska byggas fler reaktorer än de här två, att man behöver någon form av övergripande koordinering av projekten också som går utöver mitt uppdrag idag, utan det skulle kunna vara någon form av programorganisation som gör det. Tillgången på el i södra Sverige är idag så dålig så att flera svenska företag på sikt kan tvingas flytta. Socialdemokraterna vill nu se åtgärder för att rädda svensk industri. Bland annat vill man se mer havs- och landbaserad vindkraft. Regeringen vill ha två nya kärnkraftverk till 2035 och det är ju först då som energin är tillgänglig för stora delar av den här nyindustrialiseringen. Är det bråttom? Ja, det är bråttom, för de flesta industrier säger att de kan inte vänta till 2035 eller 2040. De behöver besked nu och de behöver besked om billig el. Så att allting som har med tillståndsprocesser att göra, den havsbaserade vindkraften men också incitament för kommunerna att säga ja till vindkraft också på land. Det är det som kan pressa priset, det är det som kan spela roll de närmaste 15 åren. Så får industrin inte besked om det här, då kommer en del av de här industrietableringarna inte ske i Sverige. Då kommer de att ske i andra länder istället. Vad behöver man göra för att tillgodose industrins behov här och nu? Ja, men först börja med energipolitiken. Sätta ett mål fram till 2030 om hur mycket fossilfri energi vi kan få fram i Sverige så att industrin kan planera och göra investeringar. Sen handlar det om kompetensförsörjning till de här orterna och då handlar det om bostadsbyggande men också utbildningspolitik. Och sen måste man också stötta de här kommunerna. Det kan vara små kommuner som Boden som nu tar emot ett helt nytt stålverk. Det är klart att de får ökade kostnader och då är det rimligt att staten hjälper Boden för investeringar som betyder mycket för vårt land. EU har klubbat igenom en ny lag som innebär att 20% av ekosystemen i Europa ska återställas. Lagen välkomnas av naturvänner men kritiseras av jordbrukare som är rädda att bli av med sina åkrar och att Europa på sikt ska få en sämre matproduktion. Det är en stor seger för naturen. Vi har ju arbetat för det här i flera år. Österrike kom in och räddade det här. I sist så att det återigen kunde bli kvalificerad majoritet och lagen kunde antas. Det förslag som nu godkänns, är det vad ni hoppades på? Det är inte lika ambitiöst som det ursprungliga förslaget som lades fram av kommissionen. Men det har ju varit vissa försvagningar under processen. Man har haft överenskommelser med EU-parlamentet och ministerrådet. Men vi skulle säga att det fortfarande liksom är ett ganska starkt lagförslag som kommer att ha potential att vända utvecklingen för biologisk mångfald och bidra till att minska klimatutsläppen. Skansen i Stockholm har återinvigt en skola som är över 100 år gammal. Skolan har varit stängd för renovering det senaste året och är nu återigen öppen för allmänheten. Vi har hållit skolan stängd här i ett år, drygt år, för att renovera. Skolan kom hit 1966 ifrån Väla i Västergötland och den används väldigt, väldigt mycket. Vi har mycket undervisningar och skolklasser som kommer här. Det sliter. Så nu tyckte vi att det var dags att göra en upprustning av det hela. Så då har vi bytt utskikt. Sen har vi lyckats med en gammal dröm och det är att återskapa en skolträdgård utomhus. Det har varit mycket arbete med det. I en skolträdgård på den tiden så hade man flera olika moment som man beräknades lära ut. Det här är en undervisning för barn som är motsvarande 3, 4, 5, 6 i vårt skolsystem. Så att det blir 8 till 12 år.
Och då skulle de dels lära sig frösådd och köksodling och hur man skulle tänka kring växtföljd för att man inte skulle behöva gödsla för ofta, bevattning och när man skulle skörda och hur man skulle ta hand om det man skördade. Men också hur man kunde driva upp fruktträd. För att både köksträdgårdsodling och fruktträd var någonting som de som bestämde i landet, staten, tyckte var viktigt att man försökte göra mer av. Och därför försökte man få folkskolebarnen att lära sig de här sakerna. Så att här har vi då en köksträdgård, en miniatyr av en köksträdgård som den kunde ha sett ut. Allt på Skansen är lite mindre än det var på originalplatsen, för att Skansen är ett mindre område. Men här har man då gjort sorter av bönor och andra saker som passar i tiden, som kommer från 1910-talet. Och sen har man dessutom satt det på ett sätt som gör att det är följer växtodling och följer det sätt som man odlade för. Tack för idag.